Dennis Hamrin heter jag och idag ska jag göra en emulsion på basilika och vattenkrasse. Så jag kommer slunga med lite grillad hjärtsallad och servera med färska tomater och jordgubbar. Då är det bara att stoppa ner allting i blendern så kör vi. Nu är det bara att mixa allting i ungefär 35 minuter tills temperaturen når runt 65 grader. Nu får ni hålla koll på emulsionen medan ni mixar. Får ni gå över 85 grader så kommer det bli äggröra. Nu är det dags att göra tomatsalladen med lite jordgubbar. Nu är det bara att blanda hjärtsallad med emulsionen som vi precis har gjort. Och detta ska ni göra precis innan servering så det är så friskt och knaprigt som möjligt. Så, nu är det bara det bästa kvar. Och det är att äta. Varsågoda.